Vi ska gå till fortsätta i predikaren. Vi ska läsa från och predika från kapitel 6, verserna 7 till 12. Eller i vissa biblar så är det 7 och 1. Jag förberedde mig i fel bibelversion kanske. När jag läser predikaren 6 och 7 till 12, om jag råkar säga 12 så, och ni inte har det, så är det första versen i kapitel 7. Predikaren 6, 7. All människans möda är för hennes mun, ändå blir själen inte mättad. Vilken fördel har den vise framför dåren? Vad hjälper det den fattige om han förstår att uppföra sig inför de levande? Bättre njuta det man har för ögonen än tråna efter annat. Också det är förgängligt och ett jagande efter vind. Det som finns har redan fått sitt namn, och vad människan är redan känt. Hon kan inte gå till rätta med den som är mäktigare än hon själv. För ju fler ord, desto större tomhet. Vad vinner man på det? För vem vet vad som är gott för människan i livet under hennes förgängliga livsdagar, där hon lever som en skugga? Och vem kan säga en människa vad som kommer att ske efter henne under solen? Titeln på den här predikan är Människans underläge under Gud, eller Guds överläge. Man börjar med fem retoriska frågor i texten. Vilket överläge har den vise egentligen över dåren eller den oförnuftige? Vad har den fattige för överläge som vet att uppföra sig bland människor? Vilket överläge har en människa med alla sina lönlösa ord? Vem är det egentligen som vet vad som är gott eller bäst för en människa i livet? Vem berättar för en människa vad som ska ske efter hennes liv under solen? Salomo är inne här på sin sista del av talet om rikedomarnas lönlöshet och girighetens förgänglighet. Han har gått igenom, som ni kanske kommer ihåg, en lista med olika synder man ska undvika. Synder som gör att människan upplever livet som lönlöst, som förgängligt, utan hopp, utan glädje. Han har gått igenom girighet, avund, själviskhet, och här girigheten och viljan att ha mer och mer. Han är inne på sista delen av talet här då om rikedomarnas lönlöshet. Hur kan man njuta av livet och slippa denna känsla av möda och ångest som kommer? Jo, genom att undvika synd, genom att leva för Guds ära, genom att se sin plats i livet. Vi ska förstå våra egna begränsningar, att vi endast kan göra det Gud har förordnat att vi kan göra och ska göra, och arbeta och äta, vara nöjda med våran lott i livet, istället för att trona, begära efter annat, rikedomar, makt, ära, prylar. Vi måste sluta tvista med Gud. Vi måste förstå att Gud vet vårt eget bästa, och att det är han som har makt över våra liv, över våran död och över vårt eviga öde. Här ställer Salomo de retoriska frågorna. Den första frågan är: vilket överläge har den vise över
den oförnuftige. Börja med att säga människans slit och möda, allt hennes slit och möda är för hennes mun. Slitet som Gud gav Adam efter att han hade syndat. Första Mosebok 3 och 17-19. Du ska äta i ditt anletes svett. Du ska slita. Det är det som menas med att människans slit är för hennes mun. Det är för den mat hon behöver för dagen, för varje dag. Och det är allt hon kan göra med allt sitt slit. Det enda hon kan göra är att uppehålla sitt liv. Fylla sin mun för dagen. Hennes temporära livsuppehälle. Allt hon sliter med lyckas bara med en sak. Att hålla sig själv levande. Att fylla sin mun. För det är det Gud har gett henne möjligheten att göra. Men endast det och ingenting annat. Hon kan inte fylla själen. Hon kan inte tillfredsställa sina ändlösa begär. Hon kan inte en gång för alla skaffa mat som kan hålla henne mätt för en hel livstid. Hon kan inte fylla begären som hon trånar och är girig efter allt annat i livet. Hon kan inte uppfylla sin själ. Hennes ändlösa begär. Och hennes andliga och själsliga tillstånd förblir oförändrat. Hur mycket hon än försöker arbeta och slita på det, så kan hon aldrig ändra sin status inför Gud genom sina egna gärningar. Hon kan inte uppväcka eller uppliva sin döda själ, sin döda ande. De två frågorna som ställs: vilket övertag har den vise över dåren? Vad har den fattige som vet att leva inför de levande, eller som vet att vandra inför de levande? Det är två frågor som är en och samma sak. Vad har den vise för övertag egentligen över den oförnuftige, över dåren? Om man är fattig men vis, man vet hur man ska föra sig, uppföra sig bland människor, hur man ska vandra inför människor, så kan man ändå inte komma längre än att fylla sin egen mun för dagen. Både en vis men fattig och en dåre, vad de uppnår är en och samma sak. Den oförnuftige dåren klarar sig precis lika bra som en vis man att arbeta och få mat för dagen och fylla sin mun. Den vise har inget övertag. Så kommer han till slutsatsen: bättre ögon än syn än själens gång, som det bokstavligt står. Bättre ögon än syn än själens gång. Ögonens syn är det som han har framför sig, det han äger, det han ser med sina ögon. Både den vise och dåren har något framför ögonen. Talar om att vara nöjd med det man har. Det man har precis rakt framför sig. En själens gång, och vissa översättningar har tolkat det, och det stämmer, att talar här om längtan, begären, girigheten. Att inte se, glädja sig, njuta av, spendera tid med det man faktiskt har framför sig. Det man har för dagen. Och istället fara iväg, gå iväg med sin själ. Tråna efter saker som man inte har framför sig. Och istället ständigt jaga efter sånt man inte ser, sånt man inte har. Att tro att det är bättre,
man kan få någonting bättre än det man har. Att man kan uppnå ultimat lycka, inte genom att se det man har framför sig, utan någonting man tänker på som man vill ha. Mer rikedomar, mer ära, någonting. Men här står det att det är bättre ögonens syn, det man ser för ögonen. Att vara nöjd med det man har än att begära och att tråna efter annat. Så det är den första retoriska frågan. Vilket överläge har den vise över dåren? Svaret är inget. Var nöjd med det du har. Njut av frukten av ditt arbete. Ät det du har framför dig. Nästa fråga är, vilket överläge har människan över Gud? Har Gud något överläge? Har Gud någon fördel hos Gud? Vers 10. Det som har varit, redan har dess namn kallats. Allt som sker är redan bestämt och framkallat av Gud i den förflutna evigheten. Allt som har skett och som kommer att ske är redan bestämt av Gud. Dess namn är nämnt och kallat sedan evighet i Guds rådslut, i Guds suveräna skickelse. Dess namn är kallat, närmare bestämt också människan. Hennes namn är kallat. Namnet människa, Adam. Att ge någonting ett namn är att ha myndighet och makt över den saken. Det ser vi i första Mosebok 2. Där Gud säger till Adam, ge namn åt alla djuren. Adam skulle härska och råda över alla djur i himlen, på jorden, under jorden, i havet. Fiskarna, reptilerna, fyrfota djuren, kossorna, fåglarna, flygödlorna. Allt skulle Adam härska och råda över. Och Gud ställde fram alla djur för att Adam skulle ge namn till djuren. Så att ge någonting dess namn är att ha makt och myndighet över någonting. Den som gav människan dess namn var Gud. Gud gav Adam namnet. Och ordet Adam betyder just människa. Hebreiska ordet Adam, Adam. Det är också besläktat med det hebreiska ordet Adama, som betyder jord eller mylla eller stoft. Det som Gud skapade människan ur. Stoft från jorden. Jag betonar alltså att människan har fått sitt namn av Gud, och det är människa. Människans lägre ställning under Gud betonas genom detta. Människan står lägre i förhållande till Gud. Hon är skapad ur myllan. Hon har inget överläge. Hon har inget övertag, ingen fördel hos Gud. Hon kan inte tvista mot Gud. Hon kan inte gå till rätta mot Gud med vad Gud har bestämt för henne. Det är Gud som har makten över människan. Gud har bestämt allt som sker för en människa och bestämt att hon är dödlig, att hon ska arbeta och slita i sitt anletes svett. Och människan har ingen rätt att tvista, att gå till rätta med Gud för vad han har bestämt över henne. Hon har ingen rätt eller befogenhet att klaga eller komma med åsikter
mot det Gud har bestämt för henne. Ju mer ord hon kommer med inför Gud för att tala i sin egen sak, desto mer dåraktig blir hon. Det tjänar ingen till att komma med mer och mer ord. Ord ökar bara mer och mer lönlöshet och förgänglighet. Det är lönlöst hur mycket hon än försöker säga eller argumentera till sin egen fördel. Det visar bara hennes uppror mot Gud. Förvärrar bara hennes egen situation. Hon trasslar in sig i resonemang som Gud ser att de är tomma. Ingenting. Hon har ingenting att komma med. Istället så bevisar det bara mer och mer hur syndig hon är och icke underkastad, underordnad Guds visa skickelser och beslut. Vers 12 eller vers 1. För vem är det som vet människans bästa? Det är tredje retoriska frågan. Vem är det egentligen som vet människans bästa? Och sen i fortsättningen i kapitel 7 så kommer det olika ordspråk om det här är bättre än det andra. Bättre ett gott namn. Bättre dödens dag än födelsens dag och så vidare. Men här, tittar vi här i sammanhanget, så ställs frågan allmänt. Vem vet vad som är gott för människan, antalet dagar i hennes lönlösa liv? Antalet dagar, står det bokstavligen. Det är det bestämda antal som Gud har gett en människa att leva i detta liv. Gud har bestämt hur länge var och en som individ ska leva. Gå tillbaka igen. Det är känt att hon är människa. Varje individ, varje individuell människa är känd, intimt känd av Gud. Och han har räknat alla, varje individs antal dagar som hon ska få att leva på jorden. Hon kan varken lägga till eller dra bort därifrån. Ingen kan med sin möda lägga till en enda aln till sin livslängd. De är bestämda av Gud och han gör dem som skuggan. Det är inte människan som gör sitt eget liv som skuggan, som vissa översättningar kanske låter det se ut som, utan det är Gud som gör människans liv till skuggan. Han har bestämt efter Adams synd att hon ska dö, återvända till stoft. Där innan syndafloden säger Gud att människans antal dagar ska bli max 120 år. Guds bestämmelse är att människans liv är kort, försvinner snabbt som en skugga, som en ånga, som en rök. Hennes liv är förgängligt och försvinner snabbt. Och vem berättar vad som sker en människa? Eller vad som sker efter en människas liv under solen? Det är den sista frågan. Svaret på vem som vet människans bästa är att det är Gud. Svaret på vem berättar för människan vad som ska ske efter henne under solen? Gud vet vad som ska ske människan. Gud har berättat vad som ska ske med människan efter döden, vart hon går. Men Gud berättar inte en människas framtid för henne. Ingen människa får veta sin egen framtid här på jorden under solen. Och än mindre framtiden som ska ske efter att hon har lämnat jorden under solen. Gud vet. Gud har kallat dess namn. Gud har förordnat. Allt som ska ske med människan får inte veta. Och det blir förstås också
anledning för henne att vilja tvista mot Gud. Varför får jag inte ens veta vad du har bestämt? Om du vet vad som kommer att hända, varför berättar du det inte? Så att jag är beredd på det. Men Gud berättar inte. Men han berättar vad som sker efter döden och hur vi ska leva. Sanningen är denna alltså, att det är Gud som suveränt har makten över människans liv. Och hon kan inte själv göra någonting för att påverka det. Gud har makten över människans liv. Och människan kan inte göra något för att ändra Guds beslut för henne. Eller påverka det. Människan är totalt oförmögen. Hon kan bara göra det Gud har bestämt att hon ska kunna göra. Att slita och arbeta i sitt anletes svett. Äta mat för dagen. Hon kan samla och spara. Och ha mat nog för en månad eller en vecka. Eller pengar. Men det enda hon kan göra med dem är att äta, köpa mat, hålla sig levande. Sen måste hon arbeta och tjäna in mer pengar. För att tala i moderna termer. Hon kan slita för sin egen temporära, tidsbundna mättnad. Men aldrig fylla själen i de två bemärkelserna. Hon kan inte mätta sin girighet, sin ständiga hunger efter mer, mer och mer. Det beror på Guds förbannelse. Du ska äta i ditt anletes svett. Mer än så kan hon inte. Hon kan inte fylla själen och begären. Hon kan inte mätta sin själ. Eller förbättra sitt själsliga tillstånd inför Gud. Sitt andliga tillstånd inför Gud. Hon är andligt död. Född i synd, född under Adams synd och förbannelse. Förtjänt av samma straff som Adam fick, som alla människor får. Det finns ingenting hon kan göra för att gå till rätta med Gud, för att komma och tala för sig själv, för sin egen rättfärdigande. Ingen av människans vishet utgör något överläge. Hur klyftigt och vist en människa än kan leva, så kan hon aldrig undvika den bestämda tid då Gud har bestämt att hon ska avlida och gå över och hennes själ fara iväg. Med gott uppförande kan en fattig person visserligen komma långt och bli högt ansedd bland människor. Men hur vis han än är, så kan han inte uppnå någonting evigt. Någonting som förbättrar hennes status inför Gud. Hur väl ansedd hon än är bland människor. Hur väl hon än uppför sig bland människor. Så har hon syndat mot Gud. Och uppfört sig illa. Och är lågt ansedd inför Gud. En eländig, oförtjänt syndare. Både dåren och den vise står alltså lika bra eller illa inför Gud. Den vise, han dör precis som dåren. Som predikaren 2:16 säger. Den vise dör precis som dåren. Han har inget överträde eller övertag. Hans själ kommer att fara iväg, gå iväg efter döden. Hon är inte nöjd med det hon har för ögonen. Inte nöjd med det hon har. Hennes själ är ofull, omätt, ofullständig. Hennes girighet
är ständigt där. Girighet, längtan efter mer. Längtan och tron på sig själv. Att få sig själv en bättre framtid. Hennes framtidshopp ligger till hennes egna arbete och slit och prestationer. Hon har inte sitt hopp på rätt ställe hos Gud. Hon har sitt hopp i sig själv. Och det är lönlöshet, förgänglighet, jagande efter vind, gnagande på anden. Också detta, girighet, själens gång. Själens avfärd för den förlorade. Hennes liv just nu är bättre än det liv hon kommer att ha dit hennes själ är på väg. Som inte är ett liv, som är en evig plåga. Hon borde vara nöjd och glad och tacksam till Gud så länge hon får leva. Så länge Gud har gett henne möjlighet att leva här och nu. Och även att höra hur hon kan bli frälst. Men nej, hon strävar efter sina begär. Att mätta sin egen själ och tro sig säkert genom all sin möda kunna förlänga sitt liv. Eller till och med få Gud att börja tycka om henne. Om hon bara försöker göra mer gott än ont. Men nej, hennes själ, hennes ställning inför Gud förblir oförändrad. Hon kommer att fara iväg till en värre plats efter detta. Den här sekundära betydelsen av själens gång gäller inte för den kristne. För den kristne lever i tro utan att se. Inte i en icke-intellektuell tro, utan någonting hon vet som Gud har utlovat. Gud, den mest pålitliga, det mest pålitliga vittnet, den som avlägger luften som han håller, har lovat åt människan, åt den troende, ett evigt liv på ett bättre ställe. Någonting som är ännu bättre än det vi ser för ögonen. Någonting som är ännu mer pålitligare, till och med än vad vi kan se och känna. Det är Guds luftesord till oss. Gud är mer pålitlig till och med än våra egna ögon för oss. Vi lever i tro utan att se, hoppas på det vi har framför oss, det vi inte kan se. Vi är förvissade om en bättre stad som väntar efter själens avfärd och efter uppståndelsen. Det himmelska Jerusalem. Att vara till slut, få se honom som han är och bli lika honom. Det är ögonens syn för oss. Det bästa som finns för den kristne. Att se till slut, få se honom sådan som han är och förvandlas och bli lik honom. Och därför kan vi vara nöjda i nuet med det vi ser i nuet. Gott som dåligt kan vi vara glada och nöjda i Gud, för vi har hoppet i honom. Hoppet om en bättre evighet efter detta liv. Tillbaka till människan. Människans oförmåga. Hon är jordisk. Hon är kommen av jord. Oavsett hur många rikedomar, ära, framgång hon uppnår, så är hon och förblir stoft, kött, jord. Under syndens förbannelse kan inte förbättra sin situation. Köttets svaghet, underkastad sjukdomar, behov, dagliga behov och lagd under synden och
förbannelsen av Gud. Det är hennes tillstånd och totala oförmåga att förändra det. Människans totala oförmåga, Guds absoluta makt är nästa punkt. Guds absoluta makt. Människans namn, det är kallat, som vi sett. Människan är bestämd av Gud att vara och förbli människa. Varken mer eller mindre. Högre än djuren, lägre än Gud. Varje individ är, som sagt, känd av Gud. Kallad vid namn, känd som människa av Gud. Redan i den förflutna evigheten. Alla en människas individs dagar är räknade och bestämda av Gud. Och allt som sker, varenda detalj som sker för varenda människa är bestämda och utsedda, skickade av Gud i den förflutna evigheten. Redan är dess namn kallat. Även hennes eviga öde är bestämd sedan innan jordens grund blev lagd. Hoppas vi ser och inser Guds absoluta makt över människan. Människans totala oförmåga. Det är Guds eviga beslut. Det är oföränderligt. Kan inte ändras. Gud kommer inte ändra det han har beslutat. Det han beslutat kommer att ske till 100%. Människan, med alla hennes försök, hennes ord och argument, kan aldrig ändra Guds eviga beslut. Hennes död är bestämd att ske av Gud. Gud har gjort människans liv som en skugga, förgängligt, lönlöst, som en ånga eller som en rök, som Jakob skriver i 4:14. Människan vet aldrig när hon ska dö. Gud vet det. Gud berättade inte för henne. Så hon kan aldrig återgärda sin egen dödsstund. Hon kan inte undvika den bestämda tid som Gud har utsatt i sin makt. Då hon ska dö. Såväl som precis allt som sker i henne och med henne. Hon kan inte tvista med Gud. För vem är det som vet vad som är gott för människan i livet? Vem vet människans bästa? Det är Gud. Gud vet vad som är bäst för varje människa. Guds allra visaste beslut är riktiga och korrekta och bäst. Oavsett vad en människa vet eller tror eller tycker, så vet Gud alltid bäst i all sin oändliga vishet. Människan är som ett barn som sitter vid matbordet och sträcker sig efter kniven. Hon vet inte att kniven är farlig för henne. Men föräldrarna vet det och tar bort kniven från henne. På samma sätt är det med människan. Hon vill ha det ena och det andra. Och Gud håller tillbaka det. Tar bort det från henne. Låter andra saker ske henne istället. Som hon inte förstår eller vet. Men Gud vet det som är bäst för människan. Människans själsliga brist. Människans oförmåga. Guds absoluta makt.
människan, hennes synd har gjort henne vidrig inför Gud och under Guds rättfärdiga dom och förbannelse. Människan kan inte tvista mot Guds rättfärdiga domar. Hon kan inte ha rätt. Hon kan inte rättfärdiga sig själv. Hon kan inte förändra sin ställning inför Gud genom ord eller vad hon än säger. Hon kan inte komma med några gärningar inför Gud för att visa Gud: titta, jag har gjort någonting gott. Kan du inte förklara mig rättfärdig nu? Kan du inte förlåta mig? Kan du inte ge mig det eviga liv jag nu tror mig förtjäna? Nej. Vad hon än försöker eller gör så kan hon inte förtjäna förlåtelse eller evigt liv. Eller någon sorts belöning från Gud. Hon vet det själv. Hennes inre samvete vittnar om samma sak och anklagar henne, som det står i Romarbrevet 2:15. De visar lagens handling skrivet i deras hjärtan, med deras samvete som vittnar om samma sak, och resonemangen mellan varandra som anklagar eller ursäktar. Människan vet innerst inne vad Guds lag är. Gud har skrivit det i hennes hjärta. Hon vet att hon har syndat emot Gud. Hon vet själv att ingenting hon kan säga eller göra kan rättfärdiga henne. Hon har samvetet som gnager henne, som berättar för henne inombords vad som verkligen stämmer. Där är människans utsatta tillstånd, helt utlämnad under Guds makt, Guds visa bestämmelser, helt oförmögen att ändra sin situation. Det finns en sak till som Gud bestämt. En till särskild människa som Gud kallat innan jordens grund blev lagd. En som var utsedd före världens skapelse. 1 Petrus 1:20. Han var utsedd redan före världens skapelse, men har nu i dessa sista tider uppenbarats för er skull. Namnet Jesus, människan, gudamänniskan, var utsedd innan jordens skapelse. Hans namn var kallat. Och vi är kallade och utvalda i honom, i Kristus, redan innan jordens grund blev lagd. Efesierbrevet 1:4-6. Liksom han, Gud, innan världens grund blev lagd, har utvalt oss i honom för att vi skulle vara heliga och fläckfria inför honom. I sin kärlek har han genom Jesus Kristus förutbestämt att vi skulle tas upp som hans barn enligt sin vilja och sitt beslut, för att den härliga nåd som han har skänkt oss i den älskade ska prisas. Vem vet vad som är bäst för människan? Gud. Vem har bestämt allt som sker med en människa? Både på detta jordeliv och i nästa liv. Gud. Han har till och med bestämt innan vi fanns eller gjort gott eller ont att han skulle frälsa oss. Han skulle sända frälsaren Jesus för att ära sig själv, för att visa upp sin stora nåd genom frälsningen av stora syndare. Så har Gud bestämt till och med syndafallet, att vi skulle synda, har Gud förordnat, med det goda syftet att Jesus, han själv, skulle komma ner som människa och ta straffet på sig själv i vårt ställe,
i de utvaldas ställe. Han tog på sig denna köttets svaghet som vi människor var underlagda. Han bar våra sjukdomar. Han levde som människa med behov, brister. Han behövde äta varje dag. Han behövde arbeta för att äta. Han arbetade som snickare. Han behövde sova. Han blev trött, hungrig, törstig. Han tog alla de mänskliga behoven på sig då han blev människa som vi. Och han lade sig själv frivilligt under våran synd och tog vår synd på sig. Och Guds dom och förbannelse för synden på sig själv. Han gick villigt igenom all den mänskliga svagheten för att frälsa dem han kallat sedan innan jordens grund blev lagd vid namn, de individer. Och nu kan han, gudamänniskan, medlaren mellan Gud och människa, han kan tvista med Gud, med Fadern, för han är själv Gud och lika mäktig som honom. Han kan gå till rätta och föra våran talan. Han kan ta vårt tvistemål, våran sak, våran rättssak inför Gud. För han har tagit straffet på sig själv. Priset är betalt. Skulden är utplånad. Hans blod talar till vår fördel. Synden är borta från oss som är i honom. Vi har en företrädare inför Fadern som är blidkningen, försoningen för våra synder, som har tagit bort Guds vrede över våra synder. Och nu har Gud ingenting att hålla emot oss längre. Tvärtom har han Jesu rättfärdighet som talar till vår fördel, som ger oss rätten att bli hans barn och att ärva det eviga livet och träda in i hans närvaro, rena och fläckfria, utan synd. Han tvistar för våran talan inför Fadern i rättegången, inför domstolen. Han ger oss evigt och oförgängligt liv. Första Korinthierbrevet 15. 45. Den första människan, Adam, blev en levande själ. Den sista Adam, en levande görande ande. Men inte först den andliga utan den själiska, därefter den andliga. Den första människan var från mark, från marken, från myllan, av stoft. Den andra människan, Jesus, från himlen. Sådan som den av stoft är, så är också de som är av stoft. Och sådan som den himmelska är, sådana är också de himmelska. Och så som vi bar på oss bilden av den jordiska, så ska vi också bära på oss bilden av den himmelske. Vi ska gå över från att vara i Adam under hans förbannelse och istället gå in i att vara i Kristus den himmelske, in i hans rättfärdighet och till slut få se honom förvandlas och bli lika honom, uppstå i oförgängliga himmelska, rättfärdiga, förhärligade kroppar. Men den moderna människan i synnerhet är aldrig tillfreds med Gud. Ateism råder. Människan tror sig kunna tvista, anklaga Gud för vad han bestämmer. Människor kallar sig ateister men egentligen bara bittra och arga på Gud. Inte underordnade vad Gud bestämmer. Frågar du en ateist
varför han inte tror på Gud, så är ofta svaret: för det händer så mycket dåligt i världen, så mycket ont i världen. Och av den anledningen så menar de att de tror att Gud inte finns, för han måste göra det här som de vill att han ska göra. I själva verket så visar de att de inte är underordnade Guds beslut att göra vad han vill. Vi ser i den här coronapandemin som pågått och som pågår. Människor fattar beslut utan att ha Gud i beaktningen. Man anklagar Gud. För att han har skickat coronavirus. Eller för att han inte gör någonting åt det. Hörde en känd svensk profil. Påstod sig vara ateist, men sa just detta hädiska ord mot Gud. Att vi kan inte förvänta oss någon hjälp från Gud. Och så sa han fula hädiska ord om Gud. Vi måste själva som människor försöka förbättra våran situation. Den här pandemin visar våran utsatta situation. Vårat underläge under Gud. Vi hade planer för sommaren. Vi hade konferensen vi ville ha. Talaren som inte kunde komma. Gud visar att han jäckar våra planer. Vi gör upp våra planer. Men han bestämmer om de ska få ske eller inte. Gud har jäckat de flesta människornas planer på jorden det här året. På ett väldigt tydligt sätt. Man har inte kunnat resa, göra det här och det här, som Jakobs brev säger. Vi ska resa och göra det här och det här. Och de har inte tänkt på att fråga sig om Gud vill och vi får leva, så får vi göra detta. Samma sak för oss själva. Vi planerade att åka till Sverige, träffa min familj. Men Gud jäckade den planen för oss också. Josias fick inte träffa sin farfar, sina farföräldrar, sina fastrar för första gången. Det var Guds beslut. Gud står över det. Vi böjer oss och vet att han vet vad som är bäst för oss. Men människan vill inte lyda under Guds förordningar och beslut. Hon syndar genom att bryta hans lag, vara upprorisk mot hans bestämmelser, anklaga Gud för saker och ting som sker och förökar sin egen dom. Hon vill inte äta i sitt anletesvett. Hon vill hitta på uppfinningar och skäla eller tankar. Eller saker som gör att hon ska kunna låta sig på andras bekostnad och inte själv behöva arbeta och äta. Missnöjda med alla Guds beslut och hädar. Människan har inte rätt att tvista med Gud. Det lönar ingenting till. Guds förordningar är allra visast och godast. De sker till hans ära och han vet vårt bästa, vårt gott. Romarbrevet 9:20 säger om detta: människa, vem är du som svarar emot Gud? Inte ska det formade fråga formaren, varför gjorde du mig på detta sätt? Eller har inte krukmakaren myndighet över leran att göra en kruka till heder och en kruka till vanheder av samma blandning? Gud har myndighet och makt att göra precis vad han vill med sin egen skapelse. Och människan ska inte tvista och anklaga eller käfta emot Gud och hans beslut. Och församlingen är annorlunda.
kristna. Vi vet detta att Gud har makt över våra liv och att vi inte kan göra någonting åt det. Och vi gläds och jublar i det faktum, för vi vet att allt samverkar till gott för oss, till det bästa. För de som man har kallat, de som man känt på förhand, de som man kallat efter sitt beslut, som man känt på förhand, de har han kallat, bestämt att de ska formas till hans sons avbild. Vad som än sker så samverkar det till gott för oss, att vi ska bli lika hans son Jesus Kristus. Precis allt samverkar till det goda för oss. Allt det som räknas upp, nöd eller ångest, fara eller hunger eller nakenhet eller svärd, allt samverkar till gott för oss och inget kan skilja oss från hans kärlek. Det för oss bara närmare och närmare hans likhet, närmare korset. Vi klagar inte som världen när det sker lidanden eller svårigheter. Vi underordnar oss honom. Vi kan förlika oss med att Gud vet vad som är bäst för oss. Vi kan förtrösta på att han vet vad som är bäst för oss. Vi känner inte just nu att det som sker, om något dåligt, något svårt sker för oss, känner vi inte att det känns bra för oss, men vi kan lita på att Gud, som han sagt i sitt ord, vet vad som är bäst för varje människa. Och veta och lita på att han trofast kommer att föra oss till likhet med hans son. Vi kan därför glädjas i hoppet, glädjas i lidanden, inte bara glädjas utan jubla i lidanden, som det står. För vi vet att lidandet ger tålamod, tålamodet fasthet, fastheten god karaktär, ger hopp, och hoppet sviker inte, för Guds kärlek är utgjuten i våra hjärtan genom den helige ande. Vi kan jubla för vi vet och tacka Gud att vi är förutbestämda till frälsning. Efesierbrevet som vi sett, Romarbrevet 8 som vi redan läst. Han har förutbestämt oss till frälsning. Vi har inte gjort något själva för att förtjäna det. Inget vi sagt eller gjort har gjort oss förtjänta av den ovillkorliga utkorelse och nåd som han har gett oss. Vi kan bara tacka honom för det. Andra Petrus 1. Hans gudomliga makt har skänkt oss allt vi behöver för liv och gudsfruktan genom kunskapen om honom som har kallat oss med sin härlighet och godhet. Genom dessa har han gett oss sina stora och dyrbara luften, för att ni genom dem ska få del av gudomlig natur sedan ni kommit undan det fördärv som på grund av begäret finns i världen. Och vers 10. Var därför desto ivrigare, bröder, att befästa er kallelse och utkorelse. Filipperbrevet 2:12. Arbeta med fruktan och bävan på er frälsning, för det är Gud som verkar i er i vilja och gärning för att hans goda vilja ska ske. Nu kan vi arbeta för det goda, inte bara för att mätta våra egna munnar, utan arbeta inte för den mat som tar slut, som Jesus säger i Johannes 6:27.
utan arbeta för den mat som består och ger evigt liv och som människosonen ska ge er. Till er som är utanför, som är förlorade i ett förtappat tillstånd. Sluta tvista med Gud. Sluta klaga på Gud, på hans evigt visa bestämmelser. Sluta anklaga Gud för dåliga ting som sker. För de saker han har bestämt ska ske med er. För de sker till ert bästa. Sluta försöka rättfärdiga dig själv. Att komma och säga till Gud att Gud, du borde göra det här för mig. Du borde låta mig få detta som jag vill ha. Du borde frälsa mig, för jag är ju en god människa i mina egna ögon. Jag försöker göra det goda. Du har ingenting att komma med inför Gud. Alla ord du kommer med kommer att användas emot dig. Vi hör när poliser i USA arresterar folk, så säger de: du har rätten att tiga, för varje ord kommer att användas emot dig i rättegången. Samma sak är det i den yttersta domens rättegång. Alla ord du sagt som tror ska tala till din egen fördel kommer bara att användas desto mer emot dig. För de har visat att du inte har underordnat dig Gud och hans bestämmelser. Du har visat din upproriskhet i att tala emot Gud, inte följa hans beslut. Matteus 12 och 36-37 säger Jesus detta: varje onyttigt ord som människor säger, talar, ska de få svara för på domens dag. Efter dina ord ska du frias, och efter dina ord ska du fällas. Det blir det senare. Efter dina ord ska du fällas. Du kommer inte att frias. Du har inget ord som kommer att fria dig. Sluta klaga och tvista med Gud. Inse din synd. Gör som Jobb. Lägg handen för munnen. Han sa: såg detta Guds stora makt och myndighet över honom till slut i Jobbs bok. Och det enda Jobb svarade var, Jobb 39-37: jag är för liten, vad kan jag svara dig? Jag sätter handen för munnen. En gång har jag talat, men jag säger inget mer. Två gånger, men jag gör det inte igen. Sätt handen för munnen som Jobb. Inse din synd och skäms för din synd som du har begått inför den Gud som gör allt det goda för dig, som har skapat och framkallat dig. Skäms för dina synder. Som Hesekiel 16 och 63 säger: då ska du minnas det och skämmas, så att jag skam inte mer öppnar din mun, när jag förlåter dig allt som du har gjort, säger Herren Gud. Se att Guds godhet leder dig till omvändelse. Se att Gud gör allt till ditt eget bästa för att leda dig till omvändelse. Allt som sker är till ditt goda. Gud är god. Hans godhet är till för att leda dig till omvändelse. I hans godhet att erbjuda denna fria förlåtelse som finns i det att han själv kom ner för att ta straffet i syndare ställe. Den godheten måste leda dig till omvändelse, till att se hans godhet. Tänk nu på var din själ kommer att gå iväg, var din destination blir om du är utanför Kristus, in i den eld som brinner för evigt, sjön som brinner av eld och svavel.
Men tänk att det finns, du just nu lyssnar på det här erbjudandet som han utsträcker från sitt ord. Att alla som ångrar sin synd sätter handen för munnen, slutar tala emot och helt förtröstar på Jesus, kommer att få förlåtelse för allt och evigt liv. Inte för någonting som ni själva gör, utan på grund av vad han helt fullkomligt har gjort i ditt ställe. Detta är förlåtelsen i Jesus i evangeliet. Vi närmar oss slutet. Gud har makten över våra liv. Det finns inget vi kan göra för att påverka någonting. Livet är kort, flyktigt, lönlöst, förgängligt, opålitligt, försvinnande, övergående som en skugga eller som en ånga. Ingen människa vet det ena ögonblicket om hon kommer att leva det andra. Ingen människa vet det ena ögonblicket om hon kommer att få leva i nästa ögonblick. Vad som helst kan ske, och så är det slut och du befinner dig i evigheten. Gud har makt att få vad som helst att hända, när som helst, och det är helt i hans händer som vi vilar och befinner oss. Din huvudsakliga angelägenhet är att tänka på din själs destination efter livet och att få det rätt ställt med Gud innan det är för sent. Om du får nåd från Gud och blivit utvald sedan innan jordens grund blev lagd, så kommer du att, när du hör dessa ord, få se din syndiga människonatur, din totala oförmåga, lönlösheten i alla dina egna försök och prestationer. Alla dina försök att rättfärdiga dig själv genom ord, genom dina handlingar. Du kommer att inse att allt måste komma genom Guds gåva och nåd, genom Jesus Kristus. Det är i hans händer som vi alla måste överlämna våra liv, för att veta att vi har evigt liv och kommer att leva om vi än dör, när vi än dör. Och då, efter det, kan vi arbeta, inte bara för den mat som tar slut, utan för den mat som består och ger evigt liv, och som människosonen ska ge oss. Amen. Låt oss be. Herre, vi kommer inför dig ödmjukade över dessa sanningar, denna sanning som är ditt ord, att du är överlägsen, har makten över oss alla. Herre, vi lägger handen för munnen och talar inte mer till våran egen försvar, till vårt eget försvar eller för att rättfärdiga oss själva. Gud, var nådig mot oss. Du ser all vår svaghet. Du vet den. Vi underordnar oss dig helt. Vi bejakar att allt det du bestämt för oss är det bästa, för att du vet vad som är bäst för oss och inte oss själva. Vi försöker inte tvista mot dig eller arbeta emot dig längre. Vi kommer istället till dig ödmjuka och i förtröstan, till försikten att det du kommer att göra, det du bestämt, kommer du göra
Och det du lovat kommer du också att göra. Du har lovat att alla som kommer till dig genom din son, som ångrar sin synd och vänder sig till dig i full förtröstan på honom och inte oss själva, kommer att få syndernas förlåtelse och evigt liv. Gud, vi tackar dig och jublar att allt som sker, sker till vårt bästa och till din ära. Att vi ska bli lika din son. Allt det du gör är till för vårt eviga bästa och din ära. Vi ber för ditt namns skull. Och nu talar vi inte mer. I Jesu namn. Amen.